Du får tänka på att det tar ett år tills dess att du är här igen. Ja. Du vet, ett helt år av att vara spiknykter. Det kommer inte ända. Ja, men den enda rockfyllan du kommer få på hela året är det här. Så nu är det sista dagen här då, va? Och det är förvånansvärt många fegisar som redan lämnat. Eller som är nykterister. Men vad fan, jag ska också köra bil. Vad tycker du om årets Sweden Rock? Det är en väldigt bra upplaga. Den har väl haft det mesta. Ja, de brukar ju ha det, va? Mm. Men åklätt. Och avklätt. Och nu börjar det bli dags att dra sig. Mm. Det är dags att runda av. Hämta en riktig säng. Hur hårt kör ni idag? Alltså, vi kör all in nu. Alltså. Det är Beast in Black, Hammerfall, Alice Cooper, Avantasia. Och sen då klockan 12 drar vi. Okej. Okay. Vi har packat ihop en del nu och städat och sådär, va. Det är jättemånga kvar nu, men nu tänkte vi dra in och kolla på lite band. Så här sitter vi och käkar glass och vaskar Bruce Dickinson. Jag skulle säga att jag lyssnar på Bruce Dickinson. Ja, det kan man egentligen också säga. En av årets höjdpunkter får man ändå säga. Vad kollar vi på här då? Dig själv? Nej. Det ser vi gänget bakom oss. Vilken jävla show, alltså. Inte förvånande, men helvete, den gubben kan. Och då är vi på väg mot årets sista spelning, Avantasia. Är du taggad på Avantasia nu? Ja, jättetaggad. Det är lite kallt. Lite kallt, lite sliten, men det ska bli otroligt kul att se dem. Ja, fy fan alltså. Sen om man stupar på vägen till bilen, det är ju en annan problem. Liksom. Men okay. Då har vi i alla fall fått se dem. Ja, exakt. Yeah.
You know this next one by the beginning and you know what to do with your hands. It's not what you think. You can do that later with your hands. Okay. Vi är på väg tillbaka till garaget och vanen och så här efter 4 dagar av rock'n'roll. Ja. Och nu börjar färden hemåt. Men jag har bara typ 1 minut kvar på SD-kortet. Jag stod på Avantasia på att radera massa gamla onödiga klipp för att få till någon typ av film från det. Så med de här sista sekunderna vi har kvar på SD-kortet så avslutar väl videon. Så jag säger prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då! Det är galet oväder ute.